Åtgärder vid avvikelser på säkerhetskontroll. Innan uppkörningen ska du visa din instruktör att du kan genomföra en säkerhetskontroll av bilen. Se vår video om hur du gör en fullständig säkerhetskontroll för att lära dig alla steg. Om du skulle upptäcka några fel eller avvikelser under säkerhetskontrollen så förväntas du kunna ge förslag på åtgärder. Om du kör upp med en av Trafikverkets bilar så finns det sällan fel som behöver åtgärdas. Men körläraren kan ändå ställa frågor om eventuella åtgärder. Dessutom är det bra att veta vad du ska göra om du upptäcker att någonting inte stämmer med bilen. Vi ska nu gå igenom olika typer av fel som man kan upptäcka under en säkerhetskontroll och förslag på hur du kan åtgärda dem. Belysning. Om det är något fel på lampor eller blinkers är det enklaste sättet att se det genom den utvändiga kontrollen. Det vill säga att du sätter på den belysning som du vill kontrollera och sen kliver ur bilen för att se att allt lyser. Om någon av bilens belysning inte fungerar måste det åtgärdas. Annars kan du som förare utgöra en fara i trafiken och därmed riskera att få böter. På äldre bilar kan du byta belysningen själv. Men med nyare bilar måste man oftast lämna in det på en verkstad för att få det åtgärdat. Däck, mönsterdjup, fälgar och lufttryck. När du kontrollerar däcken i en säkerhetskontroll är det övergripande skick på däck och fälgar samt mönsterdjup och lufttryck som kontrolleras. Övergripande skick. Om du exempelvis har tydliga bucklor på fälgarna kan det medföra en risk för nedsatt funktion för däcket när du kör. Du bör ta det till en verkstad för att se om de kan åtgärda bucklan. Annars får de byta ut fälgen. Mönsterdjup. Om mönsterdjupet inte följer reglerna, 3 mm djup på vinterdäck och 1,6 mm på sommardäck, riskerar du böter. Det är för att risken för olyckor med slitna däck ökar markant. Slitna däck ger sämre grepp, ökar bromssträckan samt ökar risken för sladd eller vattenplaning. Dessutom ökar bränsleförbrukningen om du kör med slitna däck. Om du upptäcker att mönsterdjupet närmar sig gränsen bör du byta ut däcken hos en verkstad. Lufttryck. Att kontrollera lufttrycket kan vara svårt utan instrument. Om du misstänker att bilen har dåligt eller ojämnt lufttryck kan du kontrollera det på en mack. Där har de utrustningen för att mäta lufttrycket i bilen. Du ser vilket lufttryck din bil ska ha beroende på årstid och last på insidan av tanklocket eller i instruktionsboken. Om lufttrycket är lågt så kan du passa på att pumpa däcken när du är på macken. Kör du runt för länge med dåligt lufttryck så sliter du på däcken. Trafiko hjälper dig med varje steg till körkortet. Boka körlektioner, kurser och plugga teori direkt i mobilen. Ladda ner Trafiko-appen och spara 1000-lappar jämfört med en traditionell trafikskola. Motorrummet. När det kommer till motorrummet betyder en avvikelse nästan alltid att en vätska behöver fyllas på. I vissa nyare bilar kan man inte alltid kontrollera vätskenivån manuellt utan får förlita sig på varningslamporna på instrumentpanelen. I de bilar där du fortfarande kan kontrollera vätskorna manuellt är det viktigt att veta hur man gör. Se vår video säkerhetskontroll för att lära dig hur du gör det. Spolarvätska är det som behöver fyllas på mest regelbundet, medan de övriga vätskorna fylls på mer sällan. Oavsett vilken vätska som ska fyllas på kan du göra det mesta själv. Det viktigaste är att köpa rätt vätska till din bil, vilket du ofta kan få hjälp med av personalen på bensinmacken eller annan butik där du köper vätskorna. När du ska fylla på kylarvätska är det bra att tänka på att stå plant med bilen och låta motorn svalna innan du öppnar behållaren. Annars riskerar du att få hett vatten på dig när du öppnar. Om du kan se kylarvätskan så ska den vara klar och nästan genomskinlig. Om den är grumlig eller mörk
kan det betyda att den behöver bytas ut, vilket en verkstad behöver hjälpa till med. Invändig kontroll. När du ställer in körställningar, speglar och kontrollerar de invändiga funktionerna märks avvikelser ganska tydligt och behöver alltid åtgärdas så snabbt som möjligt eftersom det påverkar säkerheten. Om en spegel, bältet, tutan inte fungerar som de ska måste du åka till en verkstad och få det åtgärdat. Om vindrutetorkarna missar stora delar av rutan eller smetar ut smutsen mer än att ta bort den är det dags att köpa nya torkarblad. Det kan du göra på en mack eller i en bilbutik och enkelt byta ut dem själv. När det kommer till fläkten och defrostsystemet måste även de åtgärdas om de inte fungerar. Annars riskerar du till och med böter. Att kunna hålla frost eller dimma borta från rutorna är grundläggande för att ha god sikt och köra säkert. Självklart är det också viktigt att bromsarna fungerar. Annars går det inte att köra bilen i trafiken på ett säkert sätt. Om du skulle märka att fot- eller parkeringsbromsen börjar tappa effekt måste du lämna in bilen till en verkstad och få det åtgärdat. Detsamma gäller om du misstänker att broms- eller styrservon börjar krångla. Det märker du genom att styrning och broms blir mycket trögare och att bilen är svårare att manövrera. Om bilen tappar funktioner som gör det farligt att köra för dig och dina medtrafikanter bör du låta den bärgas för att undvika risker. Du behöver oftast inte själv veta hur man rent tekniskt åtgärdar felet, men du måste veta och kunna ge förslag på hur man åtgärdar dem.